Välkomna till en helt ny video här på våran, eller på bådas kanal. Vi kommer visa på olika... Och Leva Loppan. Ja, precis. Och idag kommer vi reagera lite på Leva Loppan. För att vi gör det här för att Hectors typ farbror har den här kanalen. Så nu min kusins farbror. Ja. Så att jag har träffat honom jättemånga gånger. Ja, precis. Och nu drar vi igång. Men vänta, innan vi börjar... De är liksom ganska galna. De tänder eld på varandra och sånt. Ja. Och de är... Vi kan visa er en nära döden, två nära döden, den här och sen en när de tänder eld på varandra. Och kanske när Alex bryter ryggen. Eller ja, Alex är två man så... nära döden. Ja. Då kör vi. Oj, det där känns inte jättebra idé. Det var översvämning. Ja. Där, kolla. Lundqvist, vad heter jag efternamn? Lundqvist. Jaha, det här är nyheter. Nej. Eller? Nej, det är bara att... Ja, han var med. Oj, oj, oj. Alltså, det är så mycket vatten så... Ja. Det här var ett år sedan. Ja. Där får man liksom se hur mycket vatten det är. Ja. De cyklar ju liksom... Det här är på, det här tror jag är roligt. Det är roligt. Det är lite som mina tittare. Han tog av sig sin kavaj, sparka av sig båda skor. Det är nog inte bra för dig. Nej, men det där kan vi. Det var jättekul. Ja. Jule. Alltså tänk om man ramlar. Han verkar vara bra på det här. Nej men alltså det är jättemycket. Cool. Wakeboarding is not a lifestyle, it's a sport. Eller menar, det är en lifestyle. Är det trafiken väl? Jag har Rasmus, känt wakeboardplats. Vissa ser skitsommar. Men vissa säger fan det regnar. Då säger vi, fan vad kul! Hon var ju... Såklart. Passa på att njut. Snart är det bara 12 månader kvar tills det kommer igen. Vi går mot mörker i tiden snart. Så jag tog av med min kavaj, sparka av mig båda sidor, och så spottade jag ut slut. Jag har varit där. Ja, men det här är ändå... Det här sitter jag bakom samman. Men det här känns ändå roligt. Det känns lite Venedig-känsla att åka mellan byggnaderna bakom och kunna svänga runt stolpar och hoppa över lastpallar och bråta. Ja, det här är nog roligt. Det här är nog jätteroligt. Jag vill göra det. Vänta, nej. Kolla hur mycket vatten där. Jag har aldrig gått där. Den hade fan bra vatten. Ja. Jag såg att du körde en bil, den bara... Ja, jag vet. Fast egentligen kanske de tycker att jag är äldre. Han ramlar. Nu kommer han hoppa. Oh my god. Och han hoppar där. Nu kommer han. Det är ens medborgare. Nej. Där var det skitigt. Kolla vad kul. Men jag tror att det är bättre att göra det med överdrag så kanske. Men han bryr sig inte. Han är ju fan riktigt koll på det. Så då känner han ju lite övrigt. Ja, i Huddinge industriområde kunde Olle Lundqvist och hans kompisar åka wakeboard efter en fyrhjulsdriven bil. En möjlighet som inte kommer ofta. För onsdagen var den regnigaste dagen i Stockholm på 20 år. Väderstationen i Tullinge mätte 54 millimeter.
På andra håll i stan rapporterades olyckor och översvämningar till följd av regnet. Och även under wakeboardåkandet fick kompisgänget göra en samhällsinsats och hjälpa till att bärga en bil. Oj, oj, oj! Det var det här då vi reparerade vår källare för att den hade svämmat över. Ja, det var det här. Högre fyrhjulsdriven bil än bärgaren och sån här med snorkel. Så de fick göra räddningsinsats och åka in på de djupaste delarna där det kanske var 80 centimeter. Hämta den här bilen och ploga den tillbaka. Han har bra. De simmar! Nej, men han har underdräkt på sig. Ja, men då, den blir ju inte blöt. Nej, den blir ju blöt. Ja. Jag börjar ju det. Och såklart jag inte kommer vara taskig i den här videon. Mm. Alltså för riktigt, de är skitbra på YouTube. Ja. Jag har prenumererat. Jag kan länka De heter lite Leva Loppan. Ja, Leva Loppan. Jag kan skriva ner det i beskrivningen. Ja, precis. Så. Okay, nu tänker vi titta på en annan liten video av dem. Och nu ska vi se på när Alex, typ. Det har inte jag sett. Det här blir spännande. Där var den där. Jag tvingades ju inse att den faktiskt var där. Lite fan paus. Där går vi nog klippa bort. Nej, det blir roligt. Jag kommer inte själv här vid. Jag med. Oj, oj, oj. Vi ska ut på den finska. Jag köpte den för hela min veckopeng, 5000 spänn, så att... Alltså, jag vill bara säga att Alex, ni vet Alex, det du vet Alex och Karo, eller vad det heter. De har ju slut. Ja, men Alex är med den här. Ja, nu ska vi titta, fly! Det är en grej där med vindrutetorken, den tar ju inte riktigt på höga sidan. Men jag köpte den för hela min veckopeng. Vad tror du då? Är det Olle typ? Nej. Polare va? Hans bil gick igenom besiktningen. Åh fan. Jag hoppas att den här jag kan göra det också då. Jag tycker den är jäkligt schysst alltså, måste jag säga. En ganska frän lack också. Ja, en riktigt schysst lack faktiskt. Ja, då var vi framme då. Kör bara fram de där. Släng koden så öppnar de. De har typ inte kört någonting för de framme. Slaska fram bilen till bilmekanikern så tar de till. Det är inte för att vara taskig men det är ju roligt. Det är roligt. Nej, men de menar ju som att de inte har kört det. Mm. Efter den här videon är nog videon slut. Alex. Är det Alex? Ja! Vad ska de göra? Ja, han gillar att snacka så mycket, men... Skit i det nu sätter vi igång här. Jag fixar det självklart. Inget för dig. Lite amming, eller? Ja, vi kan vänta dem borta. Kom nu, Kalle, så drar vi. Kalle. Kör vi. Jag gillar att han har så rolig min. Varför tar du... Sjöjungfrumor idag då? Jävla sjöjung. Fy fan du! Packningen i tutan har ju gått för länge sedan. Jävlar! Det är ju sot över hela. Defibratorn måste ju bytas. Det här blir inte billigt du. Kommer lite närmare bara. Och så det här. Volvo. Jävlar också. De skriver så mycket nu för tiden. Jävla han svär jättemycket. Han tog det jävla. Då har du ju käften här uppe då. Sätt tillbaka den så att du inte blir grinig. Så kan du ha den där kvar då. Verkar kunna sin grej. Han verkar vara en bra bilmekaniker liksom. Mm. Alltså, jag är faktiskt jätteduktig. Han verkar bra. Jag är ju att han gör allmänhet. Nej, kulla. Kan vi hissa ner den här skiten då? Ska vi se om det... Grabbar, ni kan komma hit också. Vad fan grabbarna? Här är ju stor.
fortsätter in i skick här nu, utan anmärkningar, va? Men som på ren rutin så ska vi bara ta ett testvarv, va? För att känna att ratten inte sitter upp och ner, va? Men om det är okej för er, jag tar med mina polare, med kollegor som är specialiserade i området köra bilen. Okej. Ska vi stå kvar? Ja, ni kan följa med bakluckan om ni vill. Vi brukar sluta ganska bra. Men sen ni får se hur det går till, jag menar. Han är jättekort. Ser du nu, Kalle? Det där... Är det Olle? Är det där Olle? Det var han som nära... var död. Tjena. Ska vi göra det? Ja, okej då. Ska vi ha snus eller? Det var god. Ja, men ta oss som en vuxen kvar här och bak. Okej. Perfekt. Bra, är det dags för bilprovningen, va? Där dog de. Flora. 100% naturliga ingredienser. Ja. Utan palmolja. Black Week. Nu kallar vi till brandbil. Tjena, tjena. Jädra, jag gillar att de typ springer efter. Det är bara ändå snabbare. Men. Ja. Jävlar, vad han är då för färdig. Det är inte pellet. Nej, fan. Hon sitter fast. Nej, fan. Oj, jävlar! Då har de havbälten. Oh, jävlar vad de har nära att skrapa. Då kommer han ut! Nej. Nej, va? Ingen kör. Olle, vad hittar du i bilen? Ja, det är ljusstenen. Jävlar. Det var Olle. Nej. Oh my god, det är så raggar du. Ja. Oh, jag fick... På riktigt! Oh my god, liksom. Alltså, kolla. No, liksom. Här är lite här, liksom. Hur jävla? Nej, det är där som kan inte vara nu. Det här kläcktes den. Oh my god. Jag tror inte vilja vara han där. Eller han där då. Han är ju fan död. Nu kör de igen utan någon bilder. Oh my god! Hörrni, det var allt för den här videon. Hej då!